Hail. It's about time. Han flashade dock. De här är så jävla tryhard. De tar camp. Oh my god, vad tryhard de är. Och de bara, okej, nu kör vi. Vi flashar boys. Det är så jävla kul när du lackar. Fan vilken. Kolla vad många. Varför är det när vi alltid spelar bot? Jag vaktar för fan ja, men hur blockade inte mina små skit där? Hucken? Ja, ja. Whatever. GG. Ja, det där va? Nej. Ja, ja. GG. Det var romar istället. Jag kan inte göra något blockade. Varsågod. Seriöst? What the fuck? Ja, men det här är ju GG. Får jag tappa ut Afkar? Nej, det får du absolut inte göra. Det är jävla mongofierat kultur. Allt håller på Afkar så fort det är minst. Ja, det är bara... men vi har ju losat alla lane. Så om man losar en lane i Lolli game över. Nej! Lolli fucking shit game! Shit game är ju nog shit game. Eller ditt liv är ett fucking shit game. Utility supporten här spelet bara kan cancella alla ens abilities i hela spelet. Ja, men nu går jag för riktigt. Jag stänger ner det här spelet. Game is over. 100%. Okej, okay, connecta. Om inte FF har 20 dock. Det är på livet. Alla kommer! Closes. Det här gamet är så fucking över så jag skriker. Men alltså... Inte bara liva. Varför livar vi inte bara allihopa? För att spelar inte ens liv. Det. Bara livet. Varför livar vi inte bara för? Fan passion. Varför inte? Vi är fyra. Och vi spelar ju aldrig LoL så vi kommer inte få någon punishment. Ha. Jag håller ju förbannad. Alltså seriöst, du skämtar med mig. Jag vet inte. Du går också in och feedback. Ska. Vad gör du, Mac? Trollar du lite? Jag är fullt helt spoken, man. Men gamet är ju så jävla över. Ni måste ju alla inse att ni inte går in. Ja, men... Det spelar ingen roll att jag trollar. Om man losat alla lanes så går det inte att vinna här. Det är så det är. Så. Just jävla... Fan, men jag hatar att spela ibland med det, så det är så jävla tråkigt. Ja, men hade det funnits hur... någon typ av fucking comeback-mekanik i det här spelet, då hade det varit kvar. Men kolla, här uppe, den här snubben är fella shit. Snubben är min i fella shit. Men alltså, vad måste du hålla på? Du ja, men de stod ju där! Hur ska jag veta att de stod där? Jag var på väg hit, skulle hålla. Det är liksom... Game over. Ja, vi ska trenda, men det är så jävla typiskt din när du spelar. Typ såhär, dör du en gång FF? Nej, men då går vi inte hem. Du skulle sett botlane och flashade typ in båda två. Med en chack och bakom. Såhär superdry här. Och jag spelar Mal Sahara support. Can't do shit. Nej, men det är lugnt. Nu är FF av din. Ja, men det är så jävla tråkigt när man spelar med fucking efterblivna jävla teammates som... Åh! Som ska typ såhär förlora dem i lane, typ såhär dör de två gångerna och bara okej, nej men vi förlorar det här gamet, vi trollar dem istället. Typ såhär, går runt och typ dör jättemånga gånger. Bra där, Mac. Det är the great team spirit right there. Det var inte jag. Jag känner mig inte träffad. Glider på E4, pumpar Young Lean och rullar 20 engelskan.